I Google Calc, eller Google Spreadsheet, så ska vi göra lite statistiska beräkningar. och Vi börjar med att mata in alla värden med decimalpunkt i en kolumn. Sen använder vi kommandon för att beräkna medelvärde, antal och standardavvikelse. En del av de kommandona kan man hitta i menyn, andra får man skriva direkt. Standard deviation heter det på engelska och därför heter kommandot STDEV. För konfidensintervall på 95 så är felet typiskt 1,96 gånger standardavvikelsen för normalfördelade eh, värden. Men medelvärdet eh, är säkrare än så. Då kan man dividera med roten ur antalet mätvärden också. Ju fler mätvärden desto säkrare kommer det här medelvärdet att vara. Konfidensintervallen beräknar vi som medelvärdet minus, värdet och, eh, minus felvärdet och medelvärdet plus med, eh, felvärdet. Eh, så där har vi sannolikheten att få nästa värde i det intervallet. då. Men gör man om hela undersökningen, tar 10 nya mätvärden eh, och beräknar medelvärdet, då kommer det medelvärdet med 95 procents sannolikhet hamna i det här snävare intervallet. Man kan om man vill visa formlerna. Eh, tyvärr så kan man inte rita lådagram.